HVTV presenteras av Invid, Intersport, Work System och Jönköping University. Hej och välkommen till mitt crib. Ja, hej och välkommen hem till oss. Här bor vi, jag, Della och min tjej Amanda som inte vill vara med i bild idag. Hon är lite kamerarädd. Men Della vill så gärna vara med. Här är i alla fall, vi kan börja med köket när vi ändå är här. Öppen, ja, socialt, man kan umgås här. När man lagar mat kan man prata med dem i vardagsrummet och sådär, så att rätt bra. Två sinkar har vi såklart, det glömde jag poängtera. Kaffemaskinen, AO, om man ska lyckas. Och framförallt dammsugaren, självgående dammsugaren. En viktig del i hemmet är ju såklart kylen, så vi ser vad som finns i den. Här finns alla verktyg för att lyckas som hockeyspelare. Det är Felix tomatketchup bland annat. Nej, men, mjölk, grädde, bra för närkampsfettet, lite smör, ost, ägg, grönsaker, lite sådana grejer. Har vi lite såser. Lite sportdryck, lite jordgubbssylt, ja, lite så. Vi kan gå vidare mot vardagsrummet här inne. Som sagt, som jag sa innan, med öppet här, det gillar vi. Här har vi lite matdel. Här brukar vi sitta och käka på kvällarna. Ja, och här sitter vi och myser på kvällarna också, en hel del. Lite så, och då har vi en tv som vi vill gömma emellanåt. Det händer även att vi sätter på de här, speciellt på vintrarna. Det kan vara skönt med lite värme. Och med mysig, om man sätter på de här på kvällarna så vaknar man upp på morgonen så är de här precis varma och härliga. Det kan jag rekommendera. Att använda dem om man har sådana. Ja, då går vi in i gästrummet här då. Det här är mitt sovrum dagen innan match. Här brukar jag sova då. Så att jag inte blir väckt av dottern hela nätterna. Så man får slappna av lite. Men för det mesta, det är framförallt egentligen till för gäster som kommer hit. Men det händer att jag smyger ner här dagen innan match. Då går vi upp på övervåningen. Här. När vi kommer in första så har vi ett litet vardagsrum till då. En liten tv-hörna. Använder vi inte jättemycket än faktiskt. Men det får bli snart. Vi måste få i ordning, få upp tvn på väggen och lite såna här grejer. Vi har bott över ett år men ändå. Men det blir inte att man använder det här så mycket. Är du händig av det alltså? Ja, det skulle jag ändå säga att jag är. Men framförallt gröna fingrar. Bra i trädgården. Ja, då får ni komma in i master bedroom här då. Här bor jag och Amanda. King size bed. Here is where the magic happens. Och så kan vi ju gå in till våran dotters rum. Dellas rum. Här bor hon. Hon sover i sin säng hela nätterna. För det mesta. Så det är... Vi har det rätt bra där. Hon brukar sova väldigt bra. För det mesta. Ner i källaren. Här har vi... Ja,
inte kommit i ordning så jättemycket än heller. Men det är tanken lite hobbyrum. Jag antar att Della kanske kommer springa omkring och leka när hon blir lite äldre. Jag har biljardbord och HV-kyl såklart. Det är faktiskt Törnbergs, men jag har beställt en likadan. Så jag har lånat den nu fram tills jag ska få en här snart. Här har vi 17 guldtröjan. VM var det här, tror jag, i Bratislava. Och sen den snyggaste tröjan som jag tycker, den här är bara spelad med en match. Med grönt i, det är den här retro-tröjan. Den tycker jag är den snyggaste de har gjort, Devils. Så en till Devils. Så här var nog från... Ja, jag vet inte vilket år det kan vara. Ja, nej, nu har ni sett hur det ser ut hemma hos oss och hur vi bor. Men nu är det dags för oss att börja laga mat. Så nu skulle vi vilja tacka HVTV för att ni har varit här. Men jag hoppas att ni kommer tillbaka med en ny episod HVTV Cribs. Och då kanske plockar in Kristoffer Persson.